Kiitos paljon. Och tack till kommissionens ledning för att ni är här och delar era visioner för kommissionens arbete under 2015. Det är bra, men det kunde ha varit ännu bättre. Särskilt välkomnar jag prioriteringarna för reguljär migration som syftar till att göra EU mer attraktivt för arbetare, för studenter, för forskare och för investerare. Allt detta behöver vi för att se ekonomisk tillväxt, jobb och framgång i en globaliserad tid. Men programmet borde ha inkluderat lagliga och säkra vägar för människor som måste fly undan krig och förföljelse. För bara så, genom att på ett säkert sätt kunna ta sig hit, kan vi stoppa människosmugglarnas groteska framfart. Och vi måste se till att Medelhavet inte blir den masskyrkogård som vi nu ser, med nästan 4000 människor bara i år som har förlorat sina liv där. Jag gläds också verkligen åt att se att vi nu får på plats en digital inre marknad. Och jag hävdar att vi behöver se att kommissionen, jag vill lyckönska kommissionen att vara modig och inte väja för de konservativa krafter som inte vågar förnyelse. Tack, herr talman. Kiitos. Tack.